Hur många grader måste figuren rotera för att samma figur ska återkomma? Och det är så att det här hörnet måste rotera ner ända ner hit. För den här sidan och den sidan, de är olika långa. Så det räcker inte att rotera 90 grader. Utan jag måste rotera 180 grader för att få det hörnet dit och det hörnet dit upp. Så svar här. Eh, figuren. Måste roteras 180 grader.